Jag vill ju också ta mig över dit. Alltså jag skulle vilja se vad det där trähuset är för någonting. Kan jag gå här, tro? Åh! Det här kommer jag aldrig gå. Här kan jag ju fan hoppa upp. I am trash at the game. Hidden loot incoming. Yes! Nej, är det ingenting? Are you shitting with my face? Nej, men du driver ju med mig. Jag har för fan förlorat sömn över det här.